Gud, hur länge har hon legat här? Nej. Två dygn. Två dygn? Fan. Ja. Du, hon... Nej, men hur fan ska jag kunna ta hand om ett barn, Alex, när jag inte ens kan ta hand om ett fågel? Men du, hon verkar leva faktiskt. Hon måste till en veterinär bara. Jag känner mig som Josef Fritzl. Nej, men du är inte Josef Fritzl. Nej, för han kunde i alla fall mata sina barn. Åtminstone. Ja, du, jag fattar. Ja. Absolut. Jag kädar dig. Nej, men det går inte. Jag kädar dig. Nej, jag kan inte ha någon som bär mina klubbor. Jag kan inte koncentrera mig om jag bär något. Din bag. Nej, jag bär din bag. Nej, men jag kan inte koncentrera mig då. Nej, men du vet, jag kan inte... Alltså, allvarligt. Christian? Nej. Min vän? Nej. Amigo? Nej. Jag bär. Ja, okej. Gör det då. Du kan bjuda mig på en öl sen efteråt, ser vi kvitt. Du... Ah, så men vad fan? Jag bokade det romantiska slottsweekend-paketet till oss ju. Kan du kolla, vill du se broschyren eller? Så här ser det ut på bilderna. Så här. Ja, harmoni, ja. Njutning, glädje. Är det någon njutning här inne? Nej, inte så mycket tror jag. Så där är det man köper hamburgare också. Man får liksom ett mosat fågelbo. Ja, men jag tänker fan inte bo i ett mosat jävla fågelbo, Fredrik. Men du, vi har ju två sängar i alla fall, va? Aj, det här är inte bra. Oj. Ulrika Reich och Rickard, deras son Gustav var med och liknande. Och han fick hjärnblödning. Och så är det Anettes mammagrupp för Kristina. Men du, tyst! Kan du hjälpa mig istället? Fan, vi måste till sjukhus nu. Jag har ingen bil här. Fan också! Lugn, vi tar min bil. Vi tar min bil. Kan vi ta din bil? Ja, visst. Är det okej? Ja, vi ger upp om bensinpengarna sen. Tyst. Nej, alltså håller hon på? Ja, det verkar så. Åh, oh, gud, det är inte sant här. Min mamma ligger och... Nej, vad äckligt. Nej, det kan jag känna också. Det vill man faktiskt inte höra. Jag ska till köket! Inte badrummet, jag ska till köket! Jag måste äta! Oj. Nej, farligt nära. Oh. Farligt nära där. Åh, vad du är bra på golf. Ja, du... tack. Ja, tack Ove. Tror du att du kan lite? Visst. Silence at the court, please. Exakt. A golf clap? Perhaps. Det är bra. Ja. Men vad gör du nu? Förlåt, jag ber dig att massera mig och du ska börja tänka på sex då. Om jag säger så här, det här är liksom två mattanter som håller på och skopar ut rotmos hela dagarna. Men just precis nu så kommer det inget rotmos. För att de här mattanterna har fått någon form av ledgångsreumatism. Okay. Förstår du? Ja, jag fattar. Mm. Du ser mig äta en bajsmacka och du säger ingenting. Det gick så jävla fort. När du väl började äta så var det liksom för sent att säga någonting. Så jag kände att jag inte riktigt... Jag står och förtär skit. Och du håller käften. Jag står och pratar om smaken. Om hur annorlunda och pikant den är. Dijon-senap. Och så är det avföring i det här. Ja, men det var ju liksom... Det var ju så här mycket... Liksom gult vällingbajs bara. Det var ju... Min garderob. Ja, men alltså den där tröjan till exempel... Ja. Den har du väl haft 85 av de senaste 100 dagarna nu? Den här? Nej, men den här... Alltså den köpte jag för 2 veckor sedan. Den här är helt ny. Ja, köper du samma tröja om och om igen? Nej, då? Det är inte samma det här. Det är ju en helt annan skärning här i kragen till exempel. Det här är en V-ringa. Den förra var ju helt rund där. Ja. Den är V... Förlåt, jag såg inte. Och sen sitter tvättlappen på höger sida istället för på vänster då, eller? Pöles mamma hade gjort pannkakor till kvällsmat. Nej, ser du där på bilden, va? Att det är någonting de lagar. Pappa, ska du läsa? Ja, jag sitter ju och läser den för dig. Nej, du tittar på min mobil. Nej, det gör jag inte. Jag tittar inte på min mobil. Titta, vad gör han där då? Berätta för mig vad han gör. Men du skulle läsa. Jag har läst. Det är inte så mycket text här. Det är mest bilder. Du kan ju se själv. Nu går han iväg där med en kräftskor. Jag läser. Jag läser här. Hälsa morbror Svensson. Mikael, har du sett inbjudan som han har skickat, Christian? Jag älskar dig jättemycket och jag vill leva resten av livet med dig. Vill du gifta dig med mig? Säg ja. Nej, men... Säg ja. Tyst snälla. Jag, det var inte som planerat. Nej, men jag orkar fan inte vänta längre. Men det är klart att jag vill. Jo, det är klart att hon vill. Det är klart att jag vill det. Ove, snälla Ove. Vad roligt. Gud vad söt. Tänk att man får vara med om sånt. Ove, snälla backa lite grann. Och tyst, hon sjunger nu. Hos oss på Gillekaka är det ju annars rätt så många som har dött på senaste tiden. Jaha. Märkligt. En fastnade i en hiss.
precis som på den där gula varningsskylten. Aha. Han hade en vagn med demokakor. Finska pinnar tror jag det var. Och så fastnade han i hissen. Och så klämdes han. Precis som på bilden. På bilden? Vadå? Ja. Det är så jävla genomtänkt allting här inne. Och falskt är det också. Och så fort någon går ut, ja, då börjar den andra att bjäbba. Åh, vad munnarna går. Det går så att saliven sprutar här inne. Anna, jag tror nu är det jag som pratar här en liten stund. Vet du vad dina kompisar säger om dig här inne? Att din amning är äcklig. Nej, men alltså... Och du är en bortskämd jävla egoröv. Snälla nu, alltså jag måste... Och om dig säger vi att din stuga ser ut som att Stevie Wonder har inrett den. Ja, det är hon. Hur löser vi det här nu då? Ja, vi får väl... Vi köper en ny fågel, såklart. Ja. Det här ska vi lösa, Ove. Ja, ja. Nu får jag be dig gå faktiskt. Ja. Jag vill vara ensam nu. Vill du ha Sonja och buren så här bara, eller ska jag... Ja. Ja. Och du, taljebollen, den är helt intakt faktiskt. Den klarar sig. Man måste väl få sex även om man är gammal? Ja, det är klart att man får... ha sex, men är det så lämpligt? Tänk om hon skadar sig eller något, jag vet inte. Nej, men... Du kan ju se det som en idrottskarriär ungefär. Då är man ju som bäst när man är ung, 25-30, då håller man på ganska mycket. Då tål kroppen det. Sen när man blir över 35 så blir det lite mer på fritiden som en hobby. Sen när man är 60, då sportar man inte mer. Då sitter man i en soffa. Ser du? Men jag ser någon. Men du... Jo, hon andas! Tror jag. Du, jag ringer fotografen nu här. Du måste få ut henne! Ta det lugnt nu! Nej, du kan inte stå in! Du är in. Jag har ett barn där inne! Snälla! Gud! Hörde du? Va? Plus luskan i bakhögtalaren. Jävla vilken surroundkänsla det är. Eller hur? Va? Otroligt. God afton. Fredrik Hagström heter jag. Jag är Alex gamla matematiklärare från gymnasiet. Han har sparat mig. Behöver ni hjälp med deklarationen? 1x5 är 5, 2x5 är 10. Nej, men varför har vi människor i källaren för? Ja, det är en av mina absolut bästa vänner. Ja. Vi sjöng i samma kör ihop i Linköping, kollegor och kantorum. Ja. Vi är så här tajta. Ja. Men vad sa han? Kan vi komma in tidigare? Nej, då lånar vi det här. Lånar vi det här. Alltså vi måste få dem härifrån. Det där är Ove Sundberg. Det är en vidrig person. Alltså för hela väntrummets skull, för hela sjukhusets skull, för hela personalens skull. Allvarligt? Ja. Alltså han är en av västvärldens vidrigaste, jobbigaste människor. Okej. Okay. Ja, så att om vi kunde försöka lösa någonting. Ja, vi måste släppa dem. Skärp dig! Inte den tonen till... Håll käften! Alexander! Vet du vad, det är tre grejer som jag är så jävla trött på. Nummer ett, det är dig. Nummer två är din fula gamla jävla filthatt. Och nummer tre, det är att du lägger i grejer som du inte har ett jävla skit med att göra. Ta lugna ner dig nu. Men vänta, det är en liten detalj här som vi har glömt att reda ut här. Du är inte min farsa! Hej älskling. Är du vaken? Är du lite myssugen? Ja, om det går fort så... Ah! Ja, men vad fan! Intressant att du pratar om grill, för den utstrålar ju faktiskt någon form av värme. Fan för dig, Fredrik! Och vitt fan, fan för dig. Jävla äckliga skor! Vad fan gör du? Är du dum i huvudet? Nej, inte dum i huvudet! Här är din jävla fitt iPhone, den kan du hämta! Jaha, det är så vi jobbar här! En svindyr klocka, tjo, där åkte den också! Här är dina briller, hörru! Ah. Det där är dina brillor bara så vet. Mina ligger där bakom om du vill läsa andra. Fan! Ska vi dela på böten? Nej. Ja, det var du som surrade fast soffan på taket och det var du som körde bilen. Jag kan snälla. Inte riktigt se min skuld i det här. Du kan inte göra det? Nej, faktiskt inte. Nej. Jag är ledsen. Kan inte du vänta här? Ska jag hämta en grej i bilen bara? Ja. Idiot. Tycker jag. Så ska det här fattiga fettot gå ut och ta en liten rök. Så gör vi. Det blir trevligt. Ja, då glömde jag cigaretten också.